Ja, hej och välkomna till denna, den första Zoom-undervisningsmötet, eller vad vi ska kalla det, i kursen operativsystem för civilingenjörer nu på våren 2021. Det ska vara 22 som går kursen då, men vi får se hur många som faktiskt dyker upp på riktigt idag då. Vad vi ska göra idag, det är lite introduktion och presentation och sånt. Och jag kan ju börja med att säga att jag heter Thomas Padron McCarthy, för de som inte vet det. Och kursen operativsystem för civilingenjörer är då, ja, förstås en kurs på civilingenjörsprogrammet. Och den handlar om operativsystem. Och ni vet ju säkert alla vad ett operativsystem är för någonting. Men vi ska gå in lite mer på mer om hur det fungerar internt. Lite skillnader om olika typer av operativsystem. Och kanske lite också vad det egentligen är för någonting. För vad är det som räknas till operativsystem? Fönstersystemet till exempel. Hur fönstren ser ut. Är det en del av operativsystemet eller är det inte det? Och kursen är förstås en distanskurs i år. Förra året så gjorde jag ett antal videofilmer som finns på YouTube. Och det är de som är föreläsningarna i kursen. Sen så... De här inbokade mötena som är schemalagda, som är Zoom-möten, de är frågestunder och tid för diskussion och sånt. Och sen så har vi också labbhandledning på de tiderna. Eller det finns särskilda tider för labbhandledning inbokat och som det, jag tror det står labb på. Men egentligen är det inte så mycket skillnad på de olika typerna av Zoom-möten. Man kan fråga om labbarna eller vad som helst på alla tider. Det finns en kursbok och den heter, nu ska vi bläddra ner här, Operating System Concepts av Silberschatz och några till personer. I många upplagor och versioner med dinosaurier på omslaget, så att om man hittar en bok med dinosaurier så är det kanske en av de här böckerna. Den senaste är 10:e upplagan, den finns vad jag har sett inte som pappersbok utan man får köpa den från förlaget. Det finns länkar på kurshemsidan här som jag ska prata om sen. Man har också en del nytta av kursboken från kursen Datateknik för civilingenjörer, tror jag den hette. Det vill säga, just det, Datateknik för civilingenjörer heter den. Den kursboken är bra, den tar också upp lite om operativsystem även om det är väldigt kortfattat. Men det kan vara en bra introduktion och jag tycker att den ofta är tydligare än vad vår kursbok egentligen är. Vilket kanske är begripligt eftersom den tar upp så mycket mindre. Det finns en hemsida i Blackboard. Vi ska se om jag kanske kan dela ut min skärm här. Jag hade tänkt att jag skulle dela ut Blackboard här. Kan ni se mitt skrivbord här? För det funkar lite konstigt, vet jag, med mitt fönstersystem. Ja, vi kan se. Ja, bra. Där har vi kursen operativsystem för civilingenjörer. Och ni har ju förhoppningsvis fått ett par stycken brev här. Där det stod hej och välkomna med lite information inför kursen och vad kursboken heter och det där. Kursen går ju nu under maj. Den är 4 veckor med undervisning och 1 vecka som är tentavecka sen. Så att det, jag tror det är 4 veckor med undervisning. Det är i alla fall en väldigt kort, eller jag ska säga koncentrerad kurs. Så att det är bra att komma igång ordentligt här så att man inte kommer efter. För det är inte så mycket tid att jobba i kapsen. Det finns lite kursanslag. Och sen på, om man tittar på kursinnehållet här så finns en länk till den här sidan här med mer kursmaterial. Här står ju egentligen allting. Vi har kursplan och schema och grejer. Och tittar man här då så kan man, förutom länken till Zoom-mötena, som är det här mötet till exempel, så kan man hitta en planering med vad man lämpligen kan göra under de olika veckorna. Och 1, 2, 3, 4, 5 kursveckor visade sig vara. Och sen 1 vecka med
tentan. Och det blir ju då förstås en hemtenta som är så många andra kurser. Videolektionerna finns som en spellista på YouTube. Med mig som är så snygg som vanligt här. Ett antal 22 stycken lektioner då. Varierande längd ifrån 8 minuter till upp till en timme. Eller från 5 minuter upp till en timme. Jag hade ju tänkt att göra dem ungefär lika långa, men så blev det inte. Vi har några gamla Zoom-möten från förra året med lite frågor, men de kanske inte är så intressanta, för det var ju mer vad vi gjorde då för någonting. Så finns också inlämningsuppgifterna, och klickar man på det så finns det först en uppgift 0 då, som är man inte ska lämna in, det är introduktion till Linux. För operativsystemet Linux kommer vi att jobba med mycket i kursen. Sen har vi lab 1, att använda det man kallar systemanrop, alltså att jobba med operativsystemet på en lite lägre nivå än vanliga programmeringsspråk brukar göra. Vi har en uppgift om trådar, alltså parallell program som delas upp i flera parallella delar som körs samtidigt. Vi har en labb om minneshantering operativsystem, för det är en viktig del av vad operativsystemet gör, att hantera minnet på datorn för de olika processerna som då är de körande programmen. Där har vi en sån labb. Och sen är det upplagt så här att betyget på kursen, det bestäms inte av tentan, utan tentan bara blir man godkänd eller underkänd på, utan betyget på kursen bestäms av hur mycket labbar man gör. För betyg 3 så ska man göra de här tre labbarna, de här tre inlämningsuppgifterna. För betyg 4 så finns det några extra grejer på varje labb som man ska göra, och för betyg 5 så får man hitta på i samråd med mig då ett eget litet projekt av något slag. Det ska inte vara något stort projekt, men någon form av liten fördjupningsuppgift som man ska göra. Det kan ju, ja, det kan ni prata med mig sen då, men bara en sån sak som att ladda ner och kompilera Linux-operativsystemets kärna skulle kunna funka som ett projekt. Ursäkta ett ögonblick. Det finns läsanvisningar också på webben här för boken. Vilka delar som man behöver läsa noga, vilka delar som är, kanske kan läsas lite översiktligt och sånt. Och går vi ner här nedanför och tittar på den allmänna informationen om kursen, så ja, kursplan kan man läsa, schemat är ju när Zoom-mötena går. Personal, det är bara jag. Vi har inlämningsuppgifter, och sen har vi betygskriterier som är de här, vad den säger. Och den säger egentligen det här att det uppgifterna, inlämningsuppgifterna som bestämmer betyget. Så att tentan är bara en kunskapskontroll så att man ser att man har förstått grunderna, kan vi säga. Och vi har också gamla tentor som man kan titta på. Det kan ju vara intressant, och eftersom naturligtvis tentan är en sån här viktig sak när man går en kurs, så kan det vara bra att titta det på den redan från början. För tanken är ju då att om man vet vad tentan kommer att ta upp, så kommer det att styra hur man pluggar. Och därför så kan ju läraren använda det för att få studenten att plugga på de saker som läraren tycker är viktiga. Och då kan ni då titta på de hemtentor som finns här. Nu är det kanske lite för tidigt att gå in på detaljerna här, för att ni har inte tittat så mycket på de här sakerna än. Men det finns lite uppgifter som man kan kolla på där. Och ni kommer också, i och med att ni jobbar med operativsystemet Linux, att behöva ladda hem lite saker här. Man kan, om man redan har Linux och kör den, så kan man använda sig av det. Man kan ladda hem Linux, det är ju det man kallar ett fritt operativsystem. Eller open source, som man då kan ladda hem. Det finns betalversioner, men det finns gratisversioner också som man kan installera. Antingen parallellt i så kallad dual boot
dual boot med sitt vanliga operativsystem, eller enbart, eller i en virtuell maskin som VirtualBox till exempel. Eller så kan man ladda hem en färdig virtuell maskin och så kan man köra den i VirtualBox. Så att det finns lite olika varianter. Dessutom så har vi ju den här, vad heter den nu då? TinLink-servern som man kan logga in på och köra Linux. Så att det finns ett antal möjligheter här. Så, har jag sagt allt som jag tänkte göra? Jag tror nästan det. Välkomna att ställa frågor. Det har droppat in några ytterligare personer här nu. Det är inte alla 22 som är registrerade på kursen, men några stycken. Och om ni missade början så fråga gärna om det är någonting ni undrar över. Det går bra att skriva frågor i chatten. Det går bra att ställa frågor med mikrofonen. Det går ännu bättre faktiskt att ställa frågor med mikrofonen. Jag har en fråga. När är inlämningen? Första inlämningen? Det är inte några deadlines på det, men tanken är ju att man ska vara klar med alla inlämningarna innan kursen tar slut. Så att det kan vara en bra idé att sätta igång och jobba med de här nu. För att, som sagt, det är en ganska koncentrerad kurs med ganska få veckor att jobba. Okej, tack. Okej. Jag hade en fråga också. Ja. Labbarna gör man ensam eller kan man göra dem i grupper också? Ja, just det. Bra att du frågar det. Det kan man välja själv. Antingen så jobbar man ensam. Men om det funkar med corona och olika kommunikationsverktyg som ni har, så får ni gärna jobba två och två också. Det är ju egentligen alldeles utmärkt att jobba i grupper på två och två. Tre blir kanske lite mycket, men i nödfall, om det inte funkar på annat sätt, så kan du fråga mig om det fungerar, om det går att göra så. Okej? Okay. Ja, okej. Okay. Tack. Något annat? Ja, jag sitter kvar och väntar, och om ni kommer på fler saker, ni kan ju börja titta på kursinnehåll och kursmaterial och sånt, och kommer ni på saker och frågar, så gör det i mötet här, så ska jag försöka svara. Okej? Okay. Ja, klockan är 10 alldeles strax, och om det inte är några ytterligare frågor eller kommentarer eller något ni vill diskutera, så stänger vi av det här. Ja, tack för idag. Det är ett nytt möte imorgon klockan 3.